Hon är född i Colombia men uppväxt i Södra Sandby utanför Lund. När Angelica Höglund var 2 månader gammal adopterades hon av ett svenskt par. De senaste åren har hennes nyfikenhet på släkten i Sydamerika bara blivit större och större. Häromkvällen fick hon en idé när hon satt framför sin dator. Så satt jag där på Facebook och tänkte så bara, shit vad sjukt om jag skulle hitta min mamma på Facebook. Alltså nej, men Angelica struntade i det, sen bara, jo men jag testar. Så jag har ju hela hennes namn. Så sökte jag på Carolina och Laia Montejo och så kom det upp en tjej då som jag bara, så stod det att hon bodde i Colombia. Jag bara, nej men gud, nej men det är ju inte hon. Men i alla fall, jag kan testa, så kan man då bli vän med dem. Så berättade hon allt, jag är född den 1973, den 29 december. Och jag lämnade henne på Los Pecingos och dittan och datan, och allt det stämde med mina pappor som jag har. Och då fattade jag att det var hon. Och sen dess har vi snackat dagligen liksom, och jag, nej, jag har inte varit lycklig alltså. Det har varit en, från att inte veta någonting har jag bilder på henne och jag pratar med henne dagligen. Ove Höglund är Angelicas svenska pappa. Han trodde först inte att det var sant att Angelica hade hittat sin biologiska mamma. Det är klart att det är lite kluvet. Det är kanske lite konkurrenssituation som förälder så där, va? Men ja, det är liksom barnens väl som är det viktiga egentligen. Jag har inte fattat den. Jag tror inte det. Känslomässigt har jag, för att jag har aldrig varit lycklig i hela mitt liv. Alltså jag, det känns lite som att vara nykär. Om man säger så, man tänker på det hela tiden och man undrar så mycket och bara, vad är den personen just nu och så. Så att det känns liksom, alltså det känns, man svävar på moln liksom. Nu vill Angelica bara en sak, lära sig spanska och snabbt resa till Colombia. Tror mig, när man har väntat så länge i 17 år på att få veta vad människan är, då vill man inte vänta i 9 månader till för att åka dit. Nej, man vill åka dit nu.